Ja, välkomna till det här föredraget arrangerat av KSAK och DM. Hälsar välkomna ni som är här och vi hälsar de som sitter och tittar på datorn nu direkt eller senare också välkomna. Jag heter Rolf Björkman och är mera känd kanske som före detta generalsekreterare KSAK. Föredraget idag det handlar om en viktig flygorganisation, MAF. Mission Aviation Fellowship. Och vi har grundaren, en av grundarna i alla fall, och en tidigare ordförande i MAF som kommer att berätta mera. Lars-Erik Wallhagen. Nu välkommen. Varsågod. Tack så mycket. Det är väldigt roligt för mig att få träffa er i Stockholm och kanske på många platser utöver landet. Därför att jag har haft mycket kontakt med flygklubbar och Rolf har varit en av mina nyckelkontakter när det gäller flygdagar och annat. Där vi ibland har haft ett väldigt fint samarbete med KSAK. Och jag har en väldig respekt för KSAKs arbete för att befrämja civilflyget. Därför att jag tror att KSAK har spelat och kommer att fortsätta att spela en väldigt viktig roll i utvecklingen av flyget på alla nivåer i vårt land och utöver världen. Och då jag har läst att KSAK var nummer två när det gällde att bli etablerad som en organisation för civilflyget i Sverige år 1900, så det är faktiskt 118 år sedan nu. Och det var det år då min far föddes också. Så att och organisationen är ju en plattform för att man kan säga unga människor och alla människor ska kunna få en bra kontakt med flyget. Så jag tycker det är väldigt viktigt att flygklubbarna på något sätt lever vidare och utvecklas och förstår sin betydelse i vår tid och i vår värld. Därför att jag upplever väl att just det småflyget och hjälpflyget som vi snart kommer in på är handikappat på något sätt eller är mer eller mindre bortglömt därför att det är ingen verksamhet som man tjänar pengar på och därför så är det då den kan man säga det businesslika flyget som utvecklas väldigt kraftigt. Men vår värld är faktiskt sådan att 3/4 av världen är inom områden då det är mer eller mindre saknas bra vägar och saknas bra kommunikationer. Och därför så menar väl jag att det är småflyget och det vi snart ska titta på hur det kan användas i katastrofer och annat är väldigt viktigt och har möjlighet att lyfta de människor som lever inom de här områdena på ett sätt så de slipper och ta sig till städer och hamna i slumområden. Innan vi kommer in på det som jag egentligen ska prata om så vill jag den här kartan ni ser ska jag snart komma igen till. Men jag tänkte faktiskt att presentera mig själv lite bättre. Varför jag står här idag och har den äran att prata till er. Jag är en vanlig bondgrabb som faktiskt åkte fast för polisen när jag var 10 år på den här traktorn. Ni ser en gammal käs på Vibygård i Närke. Och faktiskt det samma året så tiggde jag en 10 utav min far och fick möjlighet att flyga med Aron Arenberg som flög rundflyg och landade på Vibysjön. Och jag gjorde mitt alltså
första luftdop för nu 70 år sedan. Sedan så lyckades jag mot all förmodan få möjlighet att gå igenom första fältflygarskolan i Ljungbyhed och även flyga Vampire. Men det där lämnade jag faktiskt halvtid. Jag vill inte fördjupa mig i det, men jag fortsatte att flyga. Läste till ingenjör och var aktiv inom Eskilstuna flygklubb och flög brandflyg bland annat med den här Kläm 35 i Värmlandsskogarna. Lärde mig sjöflyg och hamnade som ingenjör på Saab i Linköping som nygift. Fick faktiskt blev intervjuad av den legendariska Bengt Olof i Draken, som var en förgrundsfigur för Draken. Och det var den tiden, det här var alltså i början på 60-talet, 64. Då höll vår första raketstol på att utvecklas på den avdelning på provflygsavdelningen som jag fick arbeta med granskning. Jag var sammanhållande för typgranskning av bland annat 105an från trätrapp till serieproduktion. Och det här gjorde att jag fick en väldigt fin, kan man säga, inblick i hur komplicerat det är att ta fram ett nytt flygplan och att samarbeta med de olika avdelningarna, provflygare, ingenjörer och så vidare, ställdes inför utmaningar som på den tiden med det här enkla flygplanet tycktes vara ganska svårlösliga, men löstes därför att man var envis och arbetade för att utveckla saker och ting på bästa sätt. Men jag har varit intresserad redan då utav att sprida kunskap och utveckling utanför landets gränser. Så faktiskt 1969 så åkte min fru och jag med tre små barn till Pakistan av alla länder och engagerade oss i att lära folk att läsa och skriva och även utveckla yrkesutbildning. Det var 90% analfabeter på den tiden i Pakistan. Och jag kan ju nämna då att då var det 70 miljoner människor. Idag är det 180 miljoner i Pakistan. Det här var ett jordnära arbete, men faktiskt året efter så inträffade en av de värsta naturkatastroferna som har varit 1970 i Östpakistan. Och vi blev tillfrågade att åka till Östpakistan. Det var ungefär en halv miljon människor som hade omkommit och miljoner hade blivit hemlösa. En del av er kommer kanske ihåg den katastrofen. Och jag fick då ett telex från Sverige att tillsammans med en kollega åka till Östpakistan för att bistå de utsatta där. Och det var ett arbete som var väldigt dramatiskt och omtumlande, kan jag tala om för er. För att jag var ju inte beredd på detta. Men där kom flyget in redan från början. Därför att det enda sättet att nå ut till det här kustbandet och de här områdena som var drabbade var med flygplan. Och det blev helikopter i väldigt stor utsträckning som användes. Men samtidigt så fick man lära sig då att det gäller att konfronteras med myndigheterna för att få möjlighet att hjälpa. Katastrofen var ju väldigt omfattande. Otroligt stort område som var drabbat. Men regeringen
var inte intresserade av de utsatta människorna. I ett land som ville bli fritt ifrån Västpakistan och som hade fattiga, utsatta människor i ett överbefolkat land, var man ju nästan glad för att bli av med ganska många. Och det här kan man säga, det var någonting som jag mötte för första gången på ett väldigt påtagligt sätt i de här sammanhangen. Och det kastade om en hel del av vårt sätt att se på vår medmänniska i Sverige i förhållande till det sätt som man såg på sin medmänniska i det landet exempelvis. Och hur man prioriterade ett människoliv. Och jag kan tala om för er att den här majoren som jag flög med, som ni ser här på bilden med röda mössan här, han var så otroligt glad. För han sa att, tänk Lars Eriksson, att vi kan flyga över all byråkrati och alla regelverk för att landa ute bland de här utsatta människorna och att de får hjälp. Och det var ju en upplevelse som är nog påtaglig även i vår tid, skulle jag tänka mig. Men här fanns det en Grumman Vidjen i flygklubben i Dhaka. Och den fick jag förmånen att lära mig flyga. Och fick vara med om att flyga där ute. Och arbetet fortsatte sedan i Bangladesh. Och jag fick där verkligen se behovet utav att komma ut till människor och att ta med nyckelpersoner ut till människor med stora behov. För det är ju så att vi är alla bekväma av oss, även eller på att säga de som bor i det här i såna här länder och tjänstemän och så vidare, de vill inte gärna utsätta sig för farliga och tidsödande resor, utan de sitter hellre på sitt kontor och samtalar och skickar andra för att göra något jobb eller en uppgift. Men när de väl har kommit ut och fått sett behoven och livet och människorna, då ställs de inför, kan man säga, förhållanden som gör att det blir lättare att processa beslut som gagnar de mest utsatta och de fattiga i såna här områden. Och det var väldigt, kan man säga, lärorikt och viktigt för mitt fortsatta engagemang. Jag ska inte gå in och har inte tid att gå in på allt som jag var med om då, utan nu ska vi gå vidare till det MAF som jag då, kan man säga, fick upp ögonen för, att varför är inte Sverige engagerad i hjälpflygsorganisationen MAF? Och då man tittar på den här bilden och ser 125 flygplan i över 30 länder, att det startar kanske ett MAF-flygplan ungefär var tredje, fjärde minut någonstans i världen för att bistå människor, så kan man ju fundera över hur kunde det här utvecklas och bli en verklighet som fungerar även idag. Och då så får vi se här vad nästa bild kommer här. Det kanske inte blev så tokig ändå. För det var så att det var krigströtta piloter, kanske som på den här bilden, bombflygare, som hade varit med och ödelagt städer, kämpat för att vi skulle slippa Hitler som diktator under andra världskriget. Och flera av de här männen, både i England, i Amerika och även Australien, med en kristen bakgrund, som hade läst om det här som står i Bibeln, att den barmhärtige samariten, han hade ju en åsna och han tog hand om den slagne efter vägkanten, tog honom på åsnan och förde honom till en plats där han kunde bli hjälpt.
att flyget skulle kunna bli den här åsnan och skulle kunna bli till hjälp ute i världen för att hjälpa människor som var utsatta och behövde hjälp. Och här är några av de pionjärerna. Den kanske kom lite tidigt den här bilden, men den är tre av pionjärerna. Och ni ser att det också med en kvinna, Betty Green. Hon var faktiskt en av pionjärerna och en av de absolut första MAF-piloterna. Så det var en kvinna. Och hon hade varit sån här transportpilot under andra världskriget. Hon hade flygit bombplan och andra typer av flygplan ut till Indien, till andra platser där de som skulle verkligen flyga dem tog över sedan. Men de hade ju många kvinnor som gjorde såna här tjänst. Och sen blev hon testpilot faktiskt i ett amerikanskt företag. Och hon blev till väldigt stor hjälp i MAF i initiala skede. Här har vi det är Stuart King och Jack Hemmings från England som var de första i Europa som flög ut. Och här har vi teamet med Betty Green med Walker i Amerika som flög de första planen ut till Mexiko och Peru. Och sen var det då en kraftig utveckling både på Europa och i syd mot Afrika givetvis och Sydamerika och Australien, Papua New Guinea. Och det här har ju inspirerat mig och sen då inte minst Gustav von Rosen som många av er kommer ihåg som engagerar sig med matbombning speciellt i Etiopien med MFI-planet som blev en mycket kan man säga uppskattad och viktig insats. Och man kan ju säga det att Gustav von Rosens filosofi skulle jag vilja föra vidare till alla klubbar och er alla med civilkurage och som jobbar inom politiken. Det är att hans mantra var att jag önskar inte att de svältande, de utsatta ska behöva hamna i ett slumområde och gå till de stora slumlägren utan de ska bli hjälpta på plats. De ska bli hjälpta där de finns och kunna överleva och kunna fortsätta att utveckla sina områden i de här länderna. Och Sven Lampell är också en sån här som inspirerade mig. Jag träffade honom då under katastrofen i Östpakistan och befrielsekriget som följde utav det. Det var han den som ansvarade för ligan inom Röda Korset. Han var den som kan man säga ledde Röda Korsets arbete. Och hans kraftfulla och imponerande ledarskap ska jag säga var väldigt spännande att få jobba tillsammans med. Jag jobbade ju inte i Röda Korset då, men jag hade väldigt nytta av honom och bland annat fanns det två Ostermans helikoptrar i Östpakistan och sedan Bangladesh då och jag kunde få utnyttja dem vid speciella tillfällen. Och jag skulle också vilja nämna det här med mulan i det här sammanhanget för att på den tiden så hade ju Saab ett projekt kallades mulan och det var ett transportplan som skulle ska man säga hjälpa till det vi har nyss har pratat om att se till att folk skulle kunna utvecklas i sina fattiga utsatta väglösa områden och där liksom kunna få det tekniska och mänskliga rättigheternas support som ska kunna ge dem både rent vatten, sjukvård och så vidare. Men
Det är inte bara ett flygplan som behövs, utan det fordras ju att det finns regeringar som är intresserade av att utveckla de här områdena. Att se att det kan vara intressant att istället för att spendera pengar på vägar som sen förstörs årligen kanske utav, som ni snart får se i Bangladesh, utav vatten och andra katastrofer, så skulle man kunna ha alltså ett nyttoflyg som fungerande och gav människorna lyftkraft i sina områden. Och det här kan jag säga, det fungerar bland annat i Papua Nya Guinea, där MAF spelar en väldigt viktig roll för att hjälpa folket att utvecklas. Och det ska vi inte fördjupa oss i, utan här då föddes MAF i Sverige 1982. Och här är på Bjärka-Säby. Vi var en samling väldigt entusiastiska yngre människor. Och här ser ni mig där pilen är. Och jag skulle ju önska att det var många såna här yngre krafter som idag känner sig inspirerade och utmanande av att utveckla, så att säga, hjälpflyget MAF för att nå ut. Och nu får jag ta det här lite grann som det kommer, ser jag, men att jag ska se här hur det är egentligen, så hamnar inte helt snitt. Men jag gör så här då, att för att hamna in på det här med katastrof, så var det så att det är det vi ska prata om. Så jag lämnar det och jag börjar med uppdrag Bangladesh. Att 1989 fick våran styrelse i MAF Sverige en propå för flera som hade jobbat i Bangladesh, där man sa så här att MAF borde finnas i Bangladesh och vi borde ta en ledande roll för att etablera MAF i Bangladesh. Och jag var då arbetande ordförande och tyckte väl att det här var inte alls så enkelt att gå in i ett sånt här projekt. Men vi tog oss an det här uppdraget trots att vi visste att det var ett ganska komplicerat uppdrag. Dels så måste vi etablera en internationell NGO i Bangladesh för att få tillstånd att få operera. Och vi måste få ett operativt tillstånd. Vi måste samla in pengar till ett flygplan och ett lämpligt flygplan. Och vi måste få personal som var beredda att gå in i det här uppdraget. Och vi började det här arbetet 1993 egentligen i Sverige. Och för att göra en väldigt lång historia kort, så lyckades vi. Och en av de trickiga sakerna var ju att välja flygplan. Och vi valde Turbo Beaver därför att det hade en väldigt bra turbopropmotor. Plus att vi kunde köpa det från Viking Air i Kanada. En förlängd, kan man säga, mer utvecklad Turbo Beaver som tog 8 personer. Och kunde starta på, som ni ser, 268 meter och ha bra höjd efter 432 meter. Och det landningsmässigt var det också väldigt förnämliga prestanda. Total distans
304 meter efter att ha haft en viss höjd, 13 meters trätoppshöjd som man kommer in ifrån. Och det här var viktigt därför att det var mycket folk och mycket båtar och en svår miljö att operera inom. Och, men med turbopropmotor skulle jag säga så har man ju en väldigt stor hjälp att man kan bromsa snabbt när man har landat och man kan även backa flygplanet med på flottörer och det visar sig ju väldigt förnämligt när man ska flyga ett sånt här flygplan i den här miljön som ni snart ska få se. Och vi lyckades att få Air Transport Operation nummer 5 i Bangladesh, MAF Sweden Air Support, DHC-2. Det ser ni denna betydelsefulla papper och jag ska inte fördjupa er i de problemen som vi hade för att få den. Men här har vi flygplanet i sin rätta miljö. Men innan det kom så skulle vi samla in pengarna. Och här har vi då Korren, Lions och Erikshjälpen som hade en kampanj i Linköping där vi faktiskt samlade in över 800 000 kronor. Vi fick 1 miljon från Sida faktiskt och så fick vi pengar ifrån en hel del olika organisationer som ansåg att det här var viktigt. Vi hade avslutat det hela med en stor insamlingskonsert i koncerthuset i Linköping med Cindy Peters som dragplåster och det var fullt hus kan jag säga där. Och sen var det att förbereda anländandet utav flygplanet. Och här har vi våran chief engineer Kjell Domeij från SAS och en av våra piloter Rune Karlsson som blev den första inflygna piloten på den här turbobivern och sen våran ordförande då, för jag var arbetande direktor då, Göran Olin som är med i besöker inköpsplatsen Victoria i Kanada. Här har vi Kjell och mig diskuterar med tekniken där och här ser jag tittar på motorn och här har du flygplanet på att ta form. Och här har vi Rune Karlsson med deras checkpilot som blir utcheckad på turbobivern. Och här har den landat på Hultsfreds flygplats. Vi hade ju förmånen att ha vårt kontor hos Holmströms flyg. Holmströms flyg var en enbiten och väldigt kan man säga betydelsefull person för MAF som hjälpte oss med många tekniska saker, även flygmässigt. Han flög också i Bangladesh nu och då. Men här kom alltså, det flögs under kan man säga sådana isförhållanden att man kunde inte flyga över det med flottörer utan det kom som ett flygplan och flottörerna monterades i Hultsfred och i Holmströms flygs hangar. Och om det är någon som lyssnar nu som har varit med om detta, att vara delaktig i att få det här planet flygfärdigt, så vill jag bara tacka er. Och sen var det ju så att det här skulle över på svenskt register från kanadensiskt register. Och ni som är lite till mans engagerade i byråkrati förstår att det krävde en hel del arbete med Luftfartsverket i Sverige då. För det här var det enda flygplan som de hade tagit in i sitt register med den här specifikationen som det här hade. Och sen blev provflygning och det var ingen från Luftfartsverket som kunde flyga utan det blev våran pilot Rune Karlsson i mitten där. Jag själv hade inte behörigt heller då. Så det var Luftfartsverkets inspektör som flög det här. Så att
det blev klart. Och sen skulle det visas lite överallt här i landet. Bengt Pryngelsson, som var den första piloten i Bangladesh, som hade stor erfarenhet från flygningar i Afrika, landar här på Hönö och berättar för sitt folk om det här flygplanet som han snart skulle vara med och flyga till Bangladesh. Här visas det upp på olika platser, och här är dagen då det ska klippas av och sen komma ut. Och här landade på Dhaka flygplats 1997. Det är alltså 22 år sedan, och tas emot. Och det var Bengt Pryngelsson och Jan-Olof Holmström som flög ut flygplanet. 12 dagar och 15 länder och ett stort antal timmar för att få ut det till Bangladesh. Och sen blev det arbete. Här har vi Bengt Pryngelsson och Kjell Domeij. Och vi fick faktiskt ett temporärt tillstånd bara några veckor efter sedan vi hade kommit ut. Därför att landet drabbades av väldigt svåra översvämningar. Och vi fick vara med om att flyga ut och flyga ambulansflygningar och motorcykelolyckor och brännskador. Och i och med att det var katastrofförhållanden så var det mycket material till olika kliniker som sattes upp som skulle fraktas och fås ut till de som jobbade fältmässigt och på så sätt kunde få den hjälp. Men det var inte bara detta med katastrof att få ut, utan att det var också viktiga personer som kom för att få titta på förhållandena i landet. Och bland annat hade vi förmånen att få flyga vår kronprinsessa Victoria vid ett tillfälle. Och det här, det kan jag tala om för dig, det för er, att det är ganska intressant. Därför att när vi kom och började vårt arbete i Bangladesh så sa myndigheterna att myndighetspersoner, ministrar och andra, de måste ha två motor om de ska känna sig säkra och flyga. Men efter ett års arbete så var det den ena och den andra viktiga ministern som valde MAF för att få komma ut och besöka sina, kan man säga, områden. Och kunna se behoven på plats. Så vid ett tillfälle så hade vi, var speciellt under ett katastrofförhållande, så hade vi 4 viktiga såna här, kan säga, höjdare med i flygplanet. Och när Rune ringde till mig, för jag var fortfarande, under de första 5 åren var jag ansvarig för operativa arbetet i Bangladesh. Och stod ständig i kontakt med våra piloter. Jag var ju ute väldigt mycket också och jobbade och även flög en del. Men det var ju de professionella som hade det tunga ansvaret och som vi hade anställt. Och när han berättade att han skulle flyga ut till en av öarna, till Hattia med det här gänget, så tänkte jag måtte det gå bra, för det var rätt dåligt väder då också. Och det är inte det lättaste att landa i dåligt väder och även då ta hand om alla människor och båtar och som dyker upp runt omkring och vill inte är medvetna om hur skört ditt flygplan är. Och när ni ser den här bilden och då kan tänka er att vi har flyget alltså nu i 21 år utan att ha haft, kan man säga, någon allvarligare incident när det gäller att kollidera med båtar eller med människor, så måste jag säga att vi har haft väldigt professionellt folk
Ja, duktiga piloter, erfarna piloter som har hanterat de här flygplanen. Och ett av dem, kan man säga, nu kommer in på katastrofer igen, för att runda av det här, så är det då att komma ut med och utveckla områden med, kan man säga, kompetenta människor. Och då är det båtsjukhus. Det här är i bakgrunden ser ni ett båtsjukhus. Och då är det en organisation som bara den organisationens arbete. De har 4 båtsjukhus nu på olika strategiska platser i landet. Och där flyger vi ut läkarteam. Både läkare från Dacka men även som kommer från Frankrike och Sverige. Som då flygs ut till de här platserna. Och till exempel, det är förberett att det är en ögonläkare, exempelvis ett team med ögonläkare. Och då förbereder man så att det är kanske ett antal 100 som blir då hjälpta med ögonoperationer eller ortopediska operationer eller andra typer av operationer. För de här båtsjukhusen, de har den utrustning som behövs för att de här läkarna ska kunna genomföra de här typen av operationer. På de här båtarna så finns det då operationssalar och utrustning för både ortopedisk operation, ögonoperation och andra typer av operationer. Och det ger då möjlighet för människor att få hjälp. Och det man kan säga, som den här bilden skulle jag kunna säga, är ger en bild av mycket av, kan man säga, både katastrofbehov som vi kan vara med och möta, men också utvecklingsbehov som då finns inom de här väglösa områdena i många länder utöver världen. Där det inte bara är vatten utan det är andra terrängförhållanden som gör att människor behöver hjälp. Men det är just att myndigheterna och de som förstår sig på utveckling ska inse att man behöver ha ett långsiktigt utvecklingsprogram inom de här områdena så att inte människorna i slutändan behöver lämna de här områdena och ta sig till stan och hamna i ett slumområde istället. Det är det är mycket bättre för dem att få hjälp på plats och att vår värld och våra länder inte bara blir slumområden i storstäder. För bara i Dhaka nu med 17 miljoner människor så finns det ungefär 13 stora slumområden. 3,5 miljon människor som lever i slum. Och det är inget som man önskar. Utan de mänskliga rättigheterna är ju till för de här människorna också ute i de här områdena. Att kunna få rent vatten, sjukvård och humanitär utbildning, utvecklingsmöjligheter och så vidare. Och vi borde prioritera detta lite mera än vad vi gör idag. Här har vi teamet. Det finns bara ett amfibieplan i Bangladesh. 170 miljoner människor som betjänar det här landet. Och frågan är hur länge vi får vara kvar. Vi har ju politiker och det här är ett muslimskt land som ni vet, så det är inte så enkelt. Men vi får vara med och tjäna. Och den här hangaren som ni ser bakom där tyckte jag var alldeles för dyr egentligen. Men det var en kvinna i England, en mycket rik dam, som donerade den till MAF. Och den skulle köras ut med båttransport, så den var monteringsfärdig och den fick vi. Och det tackar vi för givetvis, och den är väldigt bra. Och här är teamet som jobbar där nu. Och för att ni ska förstå, vi har ungefär 400 landningsplatser, mellan 300 och 400 beroende på vattenläget. Och vi täcker ungefär med 50 minuter de flesta platser i landet istället för att 16 timmar i bästa fall. Men det är mycket, kan jag tala om för er, komplicerat och speciellt under katastrofförhållanden att ta sig fram i Bangladesh.
Och nu tror jag att vi gör så här, att jag hade en del bilder på katastrofförhållanden, men vi tar en film som speglar. Vi fick nämligen 2004 tsunamin, som ni vet, drabbade Asien. Och då var Rune Karlsson, en av våra mesta, kallar jag, MAF-piloter. Han har gjort 5 år på Papua Nya Guinea innan han började att flyga i Bangladesh bland annat. Han ringde till mig, det var under juletiden det där hände, och sa att vi borde flyga över vårt flygplan. Vi borde engagera MAF på Aceh i Sumatra. Och jag kontaktade MAF internationellt, och så blev det. Och han flög dit våran biver ifrån Bangladesh. Och det ska vi få se nu. En film ifrån Aceh i Bangladesh. Och jag hoppas att det ger en glimt av hur det kan vara när det en katastrof inträffar och situationen blir kritisk. Och sen får ni ställa frågor till mig, och jag är beredd att ge de svar som eventuellt jag kan. Nu tar det kanske någon liten... I've worked in some remote parts of the world and visited quite a number, but never actually worked along such a devastated people group. We arrived here in Malabo about midday after flying over the city, and we were absolutely stunned with the destruction. I'm walking down one of the main streets of town here in this village. When the tsunami first hit here, there were 3 waves that came in. The people said it was like a large cobra. It just never broke. It just kept on pushing through. And it actually covered the highest of all these trees here. We're here in the village of Kampung Baru, a village where there were about 800 people that lived. And the water came through here in the low area. It was about 40 to 50 feet deep, and the people that lived in this low area, all of their homes were washed away. We've been told that about 150 people died in the low area here. Hey, we're here in the village of Panga, and we've just landed with 2 MAF aircraft, and this is one of the first places into. When they first came in here, a lot of the people hadn't eaten for 4 to 5 days, and they just swamped the airplane. Just the village, just right here, they lost about 700 people on the day of the tsunami. Working on about 150-kilometer stretch of the coastline of the west of Sumatra, and there's just devastation everywhere we go. Structure is next to none that's remaining, but MAF through the aviation, we've been able to keep people in contact with the outside world. We've been able to provide some physical support and some emotional support, and just be a friend alongside these people to try and help them recover and rebuild their lives. This area has literally been closed to outsiders or Westerners. And so these people, they form their impressions of Westerners and Christians based on what they've been told, not what they've experienced first. It's not always easy to put a team together. Office for the Coordination of Humanitarian Affairs. Did you say? Just one. Okay, yeah, I could do that. Six US and Australia. And it's just been fantastic to see how this team has been functioning together, supporting each other,
and just lending a hand when it's necessary. I'd like to welcome you to the Internet Cafe. We have an administrative computer here that we are keeping documents on for the United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs. Things like maps, meeting notes, briefings, security advisories, all those sort of things are stored on this computer, and then people can access those files from any of the computers that are connected to our network. Probably about 100 people have used it, and we have regular users that come in. One of the most interesting things, a lot of people like to make phone calls, and we have a phone over here that's called an IP phone. When you pick up this dial tone here, you're calling from the United States. You actually are getting a dial tone in North Carolina. One of the four places where we've been serving with the 206 and the air van. And just this morning when we arrived, I asked the village chief, I said, who all has been serving you? Who's been bringing food in? And he looked at me and smiled and said, only this small plane has been bringing us food. We're in one of the storage sheds where they're storing all the stuff. And this is what's left here, just this rice. And they were telling me yesterday they have about 6 days of rice in the village area. We need to get a lot more in here. It's obvious that, and even from talking with people, they don't want to be up in the relief camps. They want to come back. And the people that lived in this low area, all of their homes were washed away. We've been told that they rebuild what's left of their homes. And they just want life to get back to normal. I'd like to see the Indonesian people rebuild their communities for themselves and just to become that self-sufficient once again. They were a great people group before, and I think all we need to do is just to be that helping hand to come alongside and just to get them back on their feet. Jaha, det var mitt lilla bidrag, Rolf. Nu menar jag ju öppen för frågor och det kanske inte alls blev riktigt vad du hade tänkt det här. Utan nu får ni fråga så får jag komplettera. Det blir lite omstrukturerat här med bilderna, men det har i alla fall blivit ett litet inslag ifrån mig. Du har gett oss en liten inblick i ett mycket stort område och ett fantastiskt viktigt område. Och man kan ju bara säga att man måste beundra en sån här organisation, vad den kan åstadkomma. När man ser att behovet är oändligt så är det ändå någonting. Den som vill sätta sig in i mera här så finns det en bok. Det finns några exemplar här att köpa av Lars-Erik, men den heter Vingar och den är jag har läst den är väldigt bra. Ger en väldigt fin översikt över MAFs arbete och intressanta artiklar. Bland annat från just Bangladesh. Jaha, är det någon som vill ställa någon fråga här? Ja, du ska få tala er här, annars så hör inte de som tittar på via datorn på det här programmet.
Hej, jag skulle vilja höra, hur ser det ut idag i Sverige? Hur ser MAF-organisationen ut? Jo, den har ungefär 400 medlemmar och vi har just haft vårt årsmöte i Västerås på flygmuseet där. Och vi har alltså en fortfarande, kan man säga, livskraftig organisation som hoppas vi hade en omsättning på ungefär mellan 6 och 7 miljoner i år. Och det är den som är ansvarig nu heter Leif Lars, David Norlander är ny CEO för MAF Sverige och ordförande är Leif Larsson. Och kontoret är för närvarande i Västerås, men vi får se hur länge det finns dragningskraft åt Linköping igen. Det är beroende på hur människor som är aktiva är placerade. Men vi rekryterar folk för de olika MAF-uppdragen. Det är så att MAF hålls flygande av samarbete mellan då nationella MAF-grupper. Så MAF finns ungefär som Röda Korset i Sverige, Norge, Danmark, Tyskland, Nederländerna. Men de operativa musklerna ligger i England, Amerika och Australien, om man säger så. Och vi har en svensk som är tekniskt ansvarig för större delen av Asien som är placerad i Australien för närvarande. Och vi har inte så många piloter som är ute och flyger, men Rune Karlsson är fortfarande aktuell för att byta ut den turbo, den Cessna-karavan som vi har i Bangladesh mot en ny Cessna-karavan faktiskt. Så att det är mycket spännande skede vi är inne i där. Men vi jobbar tillsammans för att hålla MAF flotta flygande. Och är ni intresserade så gå in på vår hemsida www.maf.se. Ta en broschyr här så får ni adressen och så. Eftersom det är piloter som tittar på det här föredraget och lyssnar så kanske de vill, några vill veta hur blir man pilot i MAF? Ja, det är ganska trickigt. Dels är det så att man ska dels ha trafikflygarbehörighet. Men det ännu trickigare är att man ska ha ett ekonomiskt stöd från kyrka, samfund eller organisation. Och man ska också acceptera våra kristna värderingar, om man säger så, i och med att den bygger på en kristen värdegrund. Men sen är det då tester och som ni förstår så är det att vara en bra kapten, höra på att säga, är värdefullt. Så det är inte alla som går igenom kvalifikationerna tyvärr, utan det är en väg att gå. Det gäller, man ska minst 500 timmar flygtid och sen vara ha trafikflygarbehörighet kan man säga och sen gå igenom de tester och sen finns det alltid samtal omkring ekonomiska lösningar och så vidare. Men det gäller att ta kontakt med de som jobbar med den processen i MAF då. Har vi någon mer fråga härifrån närvarande? Kan ni vara någon hjälporganisation, till exempel till Läkare utan gränser eller något sådant? Till vilka hjälper ni när ni far ut? Kära du, vi hjälper ju, det är ju, jag vet inte hur många, vi hjälper alla organisationer som jobbar i fältet alltså. Och det är ju flera tusen totalt sett, bara i Bangladesh så är det ju flera hundra som vi hjälper. Vi har ingen diskriminering utan vi det är därför vi är till och vill det här nu båtsjukhusen som ni såg. Förutsättningen för att de ska kunna
jobba är egentligen att vi finns. Och i Kongo är det ju Läkare utan gränser och många andra. Och FN och jag menar, alla som behöver vår hjälp. Men vi har ju också begränsningar. Vi är inte, alltså behoven är ju så stora så vi kan inte hjälpa alla. Men där vi finns och har kapaciteter, där hjälper vi. Så det är ingen diskriminering. Absolut inte. Och vi flyger som i Bangladesh ut med Streamsland. Så vi, jag menar, det är ju, vi har ingen diskriminering där heller. Utan alla blir hjälpta på den kapacitet vi kan ställa upp med. Har vi någon mera fråga? Man kan ju bara säga att man är djupt imponerad över den insats som MAF gör och bara säga att man beundrar organisationen. Så att vi är väldigt tacksamma att vi har fått höra det här. Och nu tror jag att COSAC och DMs ordförande vill säga några ord. Tack. Först tycker jag vi ska ge en applåd, en varm applåd för ett fint föredrag. Sen brukar vi överlämna en liten flaska med lite rödvin. The Red Baron heter det. Tack så mycket. Sen så tycker vi att det är roligt att vi kan erbjuda dig att bli medlem i vår förening gratis under ett år. Det står där. Och skriver du på eller meddelar oss din e-mailadress så kommer vi att skicka tidning och så annat till dig. Jag säger bara återigen tack för att du kom. Vi imponerade och beklagar att det inte blev fler som kom här, men det var väl något annat också. Tack. Stort tack. Tack. Tack så mycket för att vi fick komma och vill verkligen uppmuntra er, dig och alla som lyssnar att jobba för ett brett civilt flyg och även hjälpflyg så att folk kan utvecklas utanför sina storstäder också. Vi har förstått vad du säger. Stort tack för att du kom. Lycka till. Tack.